tänkte jag bara, gud vilken ful fru han har. Ja men så, det händer ju. Fy fan. Då har du någonsin sett en bild på dig själv och bara, vad fan är det? Ja, helvete. Har du? Ja. Älskling, kan du pressa att jag har så mycket sår på handen? Fy fan vad gott. Det är två stycken lime, två matcher olja. Ska all den där lime? Ja, all den där. Vi kan typ ta hela den här, för sen åker vi ändå ut från natt. Och det kommer så här bitar också, det är nice. Som jag. Nej men när vi gjorde tacos sist, då var det något jättegott. Som var så här lite... Lite sött. I gucken. Och gud, det börjar svida i ögonen. Ja. Är det från lime? Koriander, tror jag. Jag vet inte fan. Lite snoken också. Det är ingen snok. Nej men vad fan, jag tror att det skulle vara jävligt nyttigt för dig att du skulle må, även om du skulle tycka att det är jobbigt en period. Men när du kommer dit att du slutar bry dig om vin, jag förstår ju typ så här. Men det blir jag, så här, det blir så naket förstås. Jo jag vet, ja, men det är ju så. Det känns så läskigt att folk ska se mig typ ur alla möjliga vinklar och så kan man, alltså du vet ju bara hur folk är. Jo alltså, jag du vet. Alltså kommenterar ju allt. Ännu fler bebisar. Du har många barn. När ska jag få bebisar? Vi gör det många barn. När då? Vi äter ju bara hela tiden, det blir inga barn gjorda. När Doris är återställd från helgens bra val och då kan vi kicka igång igen. Mamma, vantar är så kalla. Där vantar i tvättstugan. Ja, vantar i tvättstugan. Vantar, du har vantar i tvättstugan, gubben. Hej, hej, ska ni byta vantar? Snack. Snack. Men det man är bra på, det är man väldigt bra på. Det här fastnar inte mig. Vet du vad det ser ut som, Jason? En kondom. Det är att det sticker ut där också. De bara brukar snabbt bli blöta. Nu får vi byta igen, men jag tror att det går bra. Oh no! Kondom! Das eine Dokis. Vi lägger alltid typ citron eller apelsin eller lime i våra vatten. Eller hur älskling? Ja, varför? Varför? För att det är gott. Och det låter så äckligt. Me gusta. Hola, Pablo. Vi har blivit så mexikanska. Vi borde äta på någon mexikansk restaurang. Ja. Det är vi i Stockholm. Jag funderar lite här. Vad ska vi ens ha för grönsaker? För att alla andra som har det här, de har typ inga grönsaker och så har de bara en massa salsor och typ. Men vi vill ha lite grönsaker och lök. Lite majs. Lite silver. Lite gurkish. Oj, det här är inte majs. Vad sa du? Oj, nej. Alltså jag tror typ att om jag fick välja en sak att äta en gång i mitt liv, då hade jag valt tacos. Nej, men gud, fisken, den blir brann. Nej. Jo, den där typ det. Det är helt svart. Nej. Det där kan man inte blanda om, det där kommer smaka bränt. Men du kan blanda. Ja. Det är typ alltid han som städar bort nästan. Så idag, nej men väldigt ofta. Ska ni gå ut igen? Nej, jag ska inte. Jo. Måste vi det? Nej, ni måste inte, men det är ju mycket roligare än att bara sitta hemma. Ska jag ta den? Ska vi åka skridskor? Tell a man no trouble, I don't want beef man, I just want vibes. Oj vad det här ser proffsigt. Oj. I got too much getting online. One rule then that I'm on site. Wrong move, I bet they gon' ride. No need for the telephone hype, nah. No need for the snoozing. Big whip outside, I'm cruising. Big stick inside, no losing. Better watch out for the snake and Judas's. Don't ask them who this is. I bet they know what I'm moving in. I bet I show it into a dim. How you hate and then lose again?
How you hating my vibes? Why you wasting my time? Getting hype on my line. Tell a man I don't want feedback, I just want relax. Brand new whip, two-tone, I need that brand new hit. You know, like lean back, brand new bits. I live in Weback, man, you never gonna like us. Get them on sight now, let them on light. That way they know I'm all righteous. Look at my life, I'm living all right. I'm nice, you know I'm all right. Cause looking like Christ, no need for the hype or fight or telephone vipers. Oh, no need for cool the telephone en svampekarta för frun. Jollis! Ska jag prutta på dig? Kom! Är jag en tuff tjej? Ja. Varför ska mamma köra? För att mamma är så jävla bra på att köra bilen. Inte Sebbe bättre. Ska vi ha en sand? Ja. Det är där. Ska vi gå och hämta lite framför här? En buss. Här kan du lägga in. Jag vill också. Alltså jag har så ont. Hur många behöver vi? Lägg in mig. Två. Okej. Så. Vill ni ha glass? Ja. Ni får inte det. Vad ska vi göra nu då? Vi ska baka pizza. Nu, tvätta händerna. Zena Zerringen. Zena, Zena. Hur mår? Jag mår bra, jag har en sten i min tomställning. Hur mår Julio Cesar då? Jag har en sten i min tomställning som har fastnat. Nej, jag gjorde inte. Vad är det, får jag se? Nu har jag tvättat i 30 och hängt den. Juli älskar ju plåster, eller hur? Vill du ha de här? Vilka vill du ha? Den här. Sätta fast den själv. Mm. Så. Jag köpte lite kåk och lite pizza. Tack, vad är det? Kolla! Och det här är till mig. Kolla, Pablo! Como te llamas? Como está? Vi har ju kollat på spanska serier. Så vi har blivit jättebra på spanska nu. Alltså jag är så rädd för den här kniven, för den är så himla vass. Vill du äta snabbt? Ja. A beautiful sea trout. Det är alltså fisk. Tigerfish. Tigerfisk. Så, nu ska ni få bestämma vad ni vill ha på er pizza. Och ni kan få göra en halv var. Och man behöver inte ta så mycket saker. Men alla har du näsan? Har jag sålt och gummi? Nej, det ska han inte ha. Han har för gummi. Vill du ha lite tomater på dig? På den? På den? På den. Vill du ha tomater? Nej, vill du ha tomater? Ja. Här måste vi också lägga något, annars blir det som en tom bit. Så Juli, du kan lägga hela vägen hit. Och så här, ni kan inte ta alla oliver, för det ska räcka till de vuxna också. Vad är du stressad över nu då, gumman? Över Karn och hans trout love. Love for trout. Vad ska du göra då? Jag har gjort en! Vad duktig du är! Så fortsätter du bara snurra på den. Kan du hjälpa?
blir lite tokigt. Ja, det kan jag. Morbror Micke kan han. Zå! Oj, vad tokigt. Vad står det? Står VIP. Vet du när det är ifrån? Det är från djurparken. När vi kollar på apor. Pälsdjur, likt. Det var ju en bild på alpackor som hade rullat snöbollar. Alpackor. I love your beautiful trout. Alltså, om jag hade en kommentar om det. Ja. Otor, min hos. Jag kan gå och packa dina grejer. Var är min hjälp då? Är det så att kvinnan ska stå i köket? Det där är något som jag aldrig skulle kunna kommentera. Nej, men vi ska åka till Finland. Och sen så ska vi åka till Kreta. Och sen ska vi åka till Rådos. Jävlar. Ja. Vi åker till Rådos så åker vi ju dit själva. Och sen kommer vi hem. Och sen hämtar vi barnen. Och sen åker vi direkt. Så det blir som att vi är borta i 2 veckor. Okej, så ni får 2 ämnen. En ledig. Ja, först en ledig vecka utomlands och sen med barn. Gick det bra? Ja. Och så skrattar jag. Hejdå, Youtube. Dime lo que, dime lo que tú quieres de mi coqueta. Sé lo que te gusta y salir y se suelta. Pongo en la reggaeton pa' mí que muy...